här så har vi att Amir också har sitt abonnemang hos Mobil AB. Så en månad hade Ebba och Amir en samtalstid på 221 minuter. Så de hade alltså båda ringt lika länge. Men deras räkningar var olika stora. Förklara varför. Ja, om vi tittar då på det här abonnemanget då, så betalar båda en månadsavgift på 49 kronor. Sen så ringer de lika länge, så de betalar båda lika mycket i den här samtalsavgiften. Det blir 221 multiplicerat med 0,69 kronor eller 69 öre då. Men om nu de här personerna ska få olika stora räkningar, så måste den här posten spela roll. 69 öre per samtal. Så även om att de har ringt totalt sett lika mycket, så är det någon som har ringt fler men kortare samtal. Så antalet samtal för antingen Amir eller Ebba är större. Men samtalstiden per samtal är kortare. Så svar här då. Svar. Den ena har ringt fler men längre. Fler men kortare, förlåt. Fler men kortare. Kortare. Samtal. Så. Så den ena alltså har ringt fler gånger, men den andra har då pratat längre. Så man kan ju också skriva att den ena har ringt få samtal, men varje samtal har varit längre tid. Det skulle man också kunna skriva. Men på något sätt ska man motivera varför de har olika stora räkningar. Och det är just den här öppningsavgiften som ställer till det för en.